Varför ska man hänga sig? Jag har lite problem med mina armar, vad jag har varit möjligt idag, men det är väl åldern att jag ska sätta in. Jag har faktiskt gjort 9 jobb på de senaste 12 dagarna, tror jag. Uh-huh. Eller något sånt. Och 3 stycken i Göteborg. Så jag tror att mer här än hemma. Yay! Det är 3 olika sammanhang. Det är ju en fantastisk release-gig här ju. När jag får jazza och det här är ingen keyboard. Fan vad det var luftigt och skönt. Hur hör du? Ja. Du behöver inte lyssna på en riktiga lugn åt dig själv. Oj, alltså det är inte så. Sen hade vi ju toppat föreställningar på Nefertiti. Hej! Jag kan sjunga ett par melodier som jag skrivit om. Jag ska ta en låt som handlar om att jag är lite arg. Man blir ju arg då. Jag har försökt sälja in idén när jag har den här underbara engelska komediprogrammet Grumpy Old Man, fast på svenska då. Och jag skulle gärna vilja ha det. Ge mig en timme i veckan för att gnälla i tv. Hur kul som helst. Men man måste göra sig känd först. Jag tänkte också att jag skulle göra mig känd igen genom att lappa till Christer Björkman. Men han slog inte tillbaks. Vi tar en sång som handlar om att man faktiskt får stå upp för det man tror på någon gång i livet. Ja.